Nej, vadå? Du ska ju vara med. För att, vart är vi nu? Vi är på Globen. Schymans cup. Schymans cup. Ska upp på scen med världsstjärna. Vilken världsstjärna? Nej, för Schyman ska upp på scen med en världsstjärna. Helt vanlig världsstjärna. Pharrell Williams. Jag är så nöjd nu. Hur känns det för dig, Gudrun? Jo, jag förvånas inte över någonting. Så. Nej, jag känner lite att jag är så... Jag säga, jaha, ja. Jag varför inte? Va? Jag var ju lite sur när du ringde. Ja, jag hade, det var lite sur. Jag hade redan... Nej, jag måste ner, vi men... göra det. Ja, jag förstår. Jag hörde på din bestämda röst. Det är nog faktiskt en sån sak som vi måste göra. Så Sandra bestämt. Det är helt rätt att vi ska. Vad är det?